I'll stop Franklin Park over let the hell go. Boat, please keep right. My bubble, I'll sort of thumb. Just thank God. What shall I go to fun? Ja, nu kör bort, vad tar du? Vad gör du nu då? Vadå? Anna, var ska du? Den här är snabbare än alla. Kör bort, vad tar du? Nu ska vi komma in. Hög spänning är det här. Ja, det är bra. Ja, det är spänning här. Det verkar så bra, man tar allihopa. Ja, men så jävla svårt kan det inte vara att köra liksom. Man står att man ska lämna ut den här i stund och fatta. Man har bara fortsatt att köra rakt in fast de säger att det är... Vi kan inte försöka rätta upp honom där då. Jag gillar inte alls högspänningar. Jag vet inte, de kan ju inte köra. Ta en liten i taget. Det är inte bara högspänningen alltid. Jag kör in i taket då. Akta högspänning. Jag backar. De är helt värdelösa.